God morgon och välkomna till fredagssoffan. Snart firar vi ett år med det här programmet. Några veckor kvar. Gäst idag här är ekonomichef Christer Johansson. Välkommen hit. Tack, tack. Du kommer ju direkt från en av många invigningar i Textile Fashion Center borta i Simonsland. Textilhögskolan invigdes igår. Första dagen, en av tre. Och tidigare så har det varit invigning av studentboenden bland annat. Och du har ju varit en av kommunens aktörer i hela det här projektet från början. Lite kort, hur började det? Ja, projektet som sån började ju med att Kaniko, Kjell Bergqvist, förvärvade Simonsland, fastigheten, successivt med start 2004 och funderade på vad som skulle kunna hända i de här lokalerna. Och efter ett tag så utkristalliserades en idé, en textil idé som han beskriver i sina projekt, där han tog kontakt med högskolan. Och det fortsatte sen då med kontakter med kommunen, eftersom det ganska snart framstod att kommunen skulle vara en viktig spelare i en sån lösning. Så att det var grunden till någonting som vi nu kallar för Triple Helix då. Mm. Samverkan mellan näringsliv och högskola och kommun. Och det som är den så framgångsrika grunden för hela det som sker nu där borta. Mm. Mm. Så att det var starten, och sen har den då förädlats på många sätt. Kommunen har haft överläggningar med högskolan hur man skulle etablera sig där då. Och vi fick tidigt tankar om olika arenor, att det skulle vara en samling av flera arenor. Och kanske inte bara vara vad man i ett skede diskuterade, någon slags science park, utan här i Borås så skulle det vara något mer. Vi skulle inte bara ha forskning och vetenskap, utan här kom vi in då med affärer. Och det som nu då är marketplace och idéerna kring det. Och även då en stor bit kultur. Man såg värdet av en linje, en textil linje ifrån så som det var förr och den tekniken, och in i den moderna tekniken med forskning som en röd tråd för det här Textile and Fashion Center då, och som gör det unikt. Vi har affärer, kultur, utbildning, forskning och så vidare i ett och samma sammanhang borte på Textile and Fashion Center. Ja. Det är ju en fascinerande plats på många sätt. Och alla ni som inte har varit där rekommenderar vi ju verkligen att man tar sig dit. Det är ju öppet i ganska stor utsträckning, så man kommer in i lokalerna. Hur stort mellan tummen och pekfingret är Borås stads engagemang i detta? Vi hör kvadratmeter och vi hör miljoner, ja, men ungefär, om du skulle beskriva det. Ja. Vi har ju beskrivit det för fullmäktige, och i ett program som egentligen är ifrån oktober 2010, då vi la grunderna för vårat engagemang. Och då kan man säga som så här, för att den här processen skulle komma igång, fastighetsägaren skulle få säkra hyresgäster och hyreskontrakt som man kunde visa för banken och så vidare, så fordras det att vi tecknade en förbindelse på 20 000 kvadratmeter. Och då är det här aktuella etapp 1 som det kallas i Simonsland på 35 000 kvadratmeter, och etapp 2 25 tillsammans 60 000 kvadratmeter. Men i den här etappen är det då 35 000, och vi tog då 20 000 och högskolan ungefär 11 000 kvadratmeter och säkrade upp, och på så vis löste vi möjligheterna för fastighetsägaren och gå vidare i projektet. Fastighetsägaren har ju lagt ner ungefär 500 miljoner i projektet. Så det är ett stort projekt.
Och våran bit som du frågar efter då är alltså då de här 20 000 kvadratmeterna på minst 10 års kontrakt. Det betyder ju, och för 25 miljoner per år. Ja. Dessutom har vi då lovat högskolan och gå in lite grann i deras verksamhet egentligen. Forskning, utveckling och så vidare. Med att ha finansierat kommunalt 2 professurer under 10 år. Det är 28 miljoner. Ja. Professurer inom textil eller inom, vet vi vad det handlar om? Ja, det kommer om att landa där. Ja. Det har varit lite olika bud, men det kommer att tillföras den textila forskningen. Och så att vi är numera då en del, en liten del åtminstone, i vad de kallar för innovationssystemet. Ja. Då, va? Ja. Men våra, sen ska vi säga att av de 20 000 kvadratmeterna som kommunen då har tecknat upp sig för, så är väldigt mycket redan befintlig verksamhet. Vi har hela textilmuseet, vi har Almåsskolan, vi har också verksamheter som vi finansierar nu alla redan. Jag tänker på Proteko. Så att det är Marketplace som är en ny verksamhet för kommunen. Också ett kommunalt initiativ från början då, för att få igång näringslivet och samarbete inom näringslivet då. Och här skapas nu en yta på över 3000 kvadratmeter där Marketplace och de här verksamheterna kan utvecklas. Då. Mm. Och Marketplace jobbar ju mycket inom mode, fashion och, och alltså de angränsande näringar. Då. Mm. Du har ju varit inblandad i många stora projekt som Borås stad har drivit senare år. Om jag tänker på Borås Arena. Vi ser ju framför oss också då kanske en ny kongresshus, kraftvärmeverk pratar vi om. Hur rankar du Textile Fashion Center i alla de här stora projekten? Det är svårt att ranka. Betydelsen av det kanske och så. Ja. Borås Arena när det kom, det var ju dit ett sätt, annorlunda sätt. Och vi var första nybyggda eller nya fotbollsarena på 40 år i landet. Väckte väldigt stor uppmärksamhet och vi gjorde det ihop med Älvsborg då, föreningen, och byggde det ihop med dem kan man säga, eller de byggde det och vi hyrde. Det var ett nytt koncept och så vidare. Lite banbrytande på den biten, men Textile Fashion Center är ju en stadsdel också utöver en ny möjlighet till affärer, utbildning och forskning. Mm. Vi bygger ihop Knalleland med stan och skapar ett campus som tillsammans sen kanske då med ett kongresshus blir, som man uttryckte sig på invigningen igår, Sverige, topp Sverigeklass, alltså för, Sveriges bästa campus vill ju Broström döpa det till då. Så samlat centrumcampus. Så att, och det är unikt på sitt. Och sen kommer vi, om det blir andra investeringar inom miljö och så sen, så hänger inte det ihop. En del av det här, om de här verksamheterna ska finansieras av skattemedel, andra ska stå på egna ben som affärer. Och de går inte väga. Nej, precis. Broström sa du, det är Björn Broström som är rektor på högskolan i Borås. Ja. Och jag kommer ihåg ett av de första dokumenten som jag såg om det här projektet, där stod det ett stadsutvecklingsprojekt. Ja. Så det har väl varit viktigt för politiker att se den utvecklingen också, som jag förstår det. Vad har varit det roligaste i det här projektet, tycker du? Mm, jag tror nästan att det roligaste kommer. Det roligaste återstår. Vi har haft en del tuffa omgångar. Allt det ska grundas i ekonomiska realiteter. Samarbete mellan högskola, kommun, näringsliv ska etableras och byggas upp. Och det är alltid lite grann stressat och lite grann ansträngt kanske i inledningsskede. Men alla har haft blicken långt framåt och det har varit viktigt. Alla har liksom försökt att se potentialen i Textile Fashion Center. Och det är väl då det mest positiva. Trots att vägen har varit lite lång, ibland zigzag, som fastighetsägaren Kanik uttryckte det igår.
så har vi ändå haft blicken framåt och sett potentialen, vilken understryks av ministrar och andra, att rektorns eller styrelsen för högskolans ordförande igår, vilken potential som det finns där. Alla har sett den och därför så har lite zigzag under tiden varit uthärdligt och nödvändighet egentligen för att man ska kunna passa ihop olika aktörer inom samhället. Va? Så att passa ihop, anpassa sig till olika system, för oss kanske lära oss förstå hur högskolan tänker, näringsliv och så vidare. Det har som process varit väldigt intressant. Och sen då att alla har kunnat se, har haft förmågan att se vad det här kan innebära för oss. Ja. Att man inte har grävt ner sig för mycket utan sett en framtid i det här projektet. Det har varit det roligaste egentligen. Ja, härligt. Mm. Det är viktigt att ha en vision att sträva emot, och den här känner man, den håller på många sätt. Ja. Den bär ju också i Borås 2025 där vi pratar om möten och mötesplatser. Yeah. Den är verkligen ett strålande exempel på det. Vilken är din, än så länge, din favoritplats borta i Textile Fashion Center? Alltså, är man riktigt tråkig kan man säga att Textile Fashion Center skulle kunna vara ett antal institutioner och museet ihopsatta bara, så att säga. Men den här, den som limmar ihop, klustrar ihop verksamheterna är ju Gulzon, matsalen, bryggorna, sammanträdessalarna. Det är ju det som ska vara länken mellan annars ganska fristående verksamheter. Ja. Och det är det jag tror det positiva utrymmet då. Sen finns det naturligtvis matsalen över och byggnationen över och jämte Viskans som är estetiskt lustfylld, om man säger så. Ja, men just Gulzon som symbol för att här kommer någonting hända, och det slår ju emot det när man kommer in med en gång, det, storheten och volymen, så att säga, på ett bra sätt. Ja, den Gulzon är ju de gemensamma ytorna, kan man säga, som är arkitektoniskt väldigt vackra dessutom. Ja. Ja. Avslutningsvis då, vi säger ju Textile Fashion Center om området för att beskriva det här klustret som det kallas. Simonsland är ju också namnet på det geografiska området, kan man ju säga. Mm. Vet du vem Simon var? Ja, det är ju var då en bonde som ägde ett lantbruk just på det stället. Och därför så säger då säger historien att det ska vara Simons land då, men nu har det blivit Simons land. Mm. Och det tvistar man om vad som är rätt uttal. Mm. Men vi hoppas ju ändå varumärket kommer vara Textile Fashion Center. Platsen i Borås är Simonsland, den kan ingen tvätta bort. Ja, men varumärket och det vi pratar om utåt, det är Textile Fashion Center så som det ser ut i dagsläget. Och sen avslutningsvis då, ytterligare, så det var ju en invigning igår, men det blir ju en stor invigning nästa år också då, i slutet av maj, 23 maj som det ser ut, med Textilmuseet och alla byggnader. Så. Igår var det då invigning av 10-11 000 kvadratmeter kan man säga, och högskolans verksamhet. De 20 000 som vi representerar får ju vara en invigning i proportion till det då, hoppas vi. Precis. Textilmuseet som öppnar med någon stor utställning. Ja, jättespännande med Textilmuseet. Verkligen. Tack Christer, jättespännande. Och tack alla ni som har tittat på Fredagssoffan idag. Trevlig helg och tack för oss. Tack.